delar av vår församling, eller vårt distrikt egentligen. En del av er som jag ser här vet jag brukar gå i Botkyrka kyrka, en del går här i Ljuset kyrka. Ganska många här går på de urdutalande gudstjänsterna som är på söndag eftermiddagarna. Kvällen ser ut så här att nu ska vi få äta, ni känner själva det ofta ljuvligt, vi ska få äta en pakistansk måltid. Sen är det så att maten här kostar 50 kronor, men man får gärna lägga mer för maten. Och det är så att verksamhetsrådet har bestämt att kostnaderna, alltså ingredienserna, kommer verksamhetsrådet betala. Och det innebär att varenda krona som vi lägger i korgen där borta där det står matpengar, varenda krona går till den här skolan i Jansanabad som ligger utanför Lahore i Pakistan, som vi stöder under det här året med våra kyrkkaffepengar. Och jag ska inte berätta om det nu, men det finns på borden, nu kanske det är borttaget just nu, men om den här skolan där det går flickor framförallt, men också pojkar. Det är en väldigt viktig skola att barnen kan få gå där. Dit går varenda krona som vi lägger för maten. Jag heter Cecilia och jag är en liten del av en liten organisation som heter Spade, som har genom åren stött den här lilla skolan i Jansanabad. Som ni kanske redan vet så går det barn som tidigare har varit både slavar, de har varit gatubarn och de har varit arbetande barn, som de vill att man ska kalla dem för. I den här skolan så är behovet väldigt stort, som ni kanske vet redan. Det kommer ständigt nya barn i skolan, eftersom vi har väldigt hög standard på den här skolan. Och när barn hör att det finns en sådan möjlighet, där man kan få bra utbildning och det finns en fin framtid, så tar de det tillvara och kommer till den skolan. Och så därför växer den här barnskolan ständigt. Och därför med detta växer även behoven. Och idag så behövs det redan 4 nya klassrum. Och som ni vet så är situationen i Pakistan väldigt riskfylld. Ni har talat om nyheterna om olika bombattentat. Och nu har regeringen bestämt att varenda skola ska ha skyddsstaket runt skolorna, så att barnen kan skyddas. Och även detta kostar mycket pengar. Så behovet är väldigt stort och jag hoppas att ni ikväll öppnar era hjärtan för den här lilla skolan.